storm. Hör du. Gormen. Vad är det då? Gå hem nu. Gå hem. Gå hem. Hem. Ja, det var ett steg i rätt riktning. Upp med dig. Gå då. Hörru. Gå då. Hallå. Ligg död då. Ligg död. Ligg död. Gorm. Död. Hallå? Är det någon hemma? Gorm. Jag kommer då. Gorm.